Och sen din kosa du styr i en vink till en mogen snottermyr. Och så noppet du fulle kaggen, men vill du ha här riktigt start, ja då nopp du halva kaggen, va med kart. Ni vet, jag låg på en snottermyr och jag var snottren så jag var alldeles lila. Då drog med nävan en gång, fick jag bägge bakfickan full. Ja, jag åt väl upp några karta och då steg upp och flög fötter dit och jag for dit. Och mitt i alltihop tyckte jag såg en hushållerska komma kruten rätt mot mig och skrek: Johan, Johan! Jo, jag var söt som en sommarflicka och du far på äventyr. Tack för snotterdricka från en myr. Tack så. Nej, tusen tack och hoppas att vi får se någon älgko i höst.